Välkomna till Rapport. Ja, från årsskiftet kommer de 50 kommuner som idag inte har avtal med Migrationsverket tvingas ta emot ensamkommande flyktingbarn. Antalet barn och ungdomar utan föräldrar som söker asyl i Sverige förväntas öka kraftigt nästa år med tanke då på situationen i bland annat Syrien. Just nu så kommer allt fler ensamkommande barn och ungdomar till Sverige. Den här gruppen kan, precis som det låter, komma hit just ensamma. Men vanligt är att de kommer med släktingar, dock utan någon vårdnadshavare. Det kommer ju väldigt många ensamkommande barn från Afghanistan, Somalia och även nu från Syrien. När det gäller barn så är omständigheterna speciella. Och då måste vi naturligtvis ta vårt ansvar som nation och se till att de här barnen inte hamnar i kläm. Prognosen för nästa år är att mellan 3900 och 4300 unga kommer att söka asyl i Sverige. Och platserna för ett mottagande räcker inte till. Och det har ju då föranlett regeringen att dra slutsatsen att vi får till stånd en större solidaritet mellan landets kommuner. Vi har lagt ett lagförslag som nu kommer att förverkligas från och med nästa år. Som gör det möjligt för Migrationsverket att anvisa barn under 18 år till kommuner som då idag saknar avtal med myndigheten. Idag så saknar ett 50-tal kommuner ett avtal om mottagande. Men även dessa kommuner kan komma att tvingas att ta emot minderåriga. Det kan alltså innebära att det redan nästa år finns plats för barn och ungdomar i stort sett i alla landets kommuner. Det finns ju stora skillnader tyvärr i inställningen till den här frågan. Vissa har gjort väldigt mycket och andra har gjort väldigt lite. Vår förhoppning är ju nu att en ökad solidaritet där de kommuner som idag tar emot många kommer att få avlastning. Igår gjorde finansminister Anders Borg en reträtt då det gäller riskkapitalbolagens rätt att äga.